mycket. Det var inte alls planerat att jag skulle hålla den här presentationen. Och jag ska säga att det är inte mina bilder. Det är Passivhuscentrums bilder som mejlades hit eftersom John som skulle åkt hit inte hade något tåg att åka med i morse. Så därför blir det kanske lite sådär att jag inte är helt hundra på vad han ville säga med alla bilderna, men jag hoppas det ska funka. Jag kan säga så mycket som så att passivhus är ingenting nytt för mig. Jag har en bakgrund i att ha jobbat med passivhus i 7 år ungefär som energisamordnare och passivhuskonsult. Och innan dess så var jag forskare på Tekniska högskolan i Lund, energi- och byggnadsdesign heter avdelningen, som har sysslat väldigt mycket med passivhus och forskning och lågenergibyggnad av alla slag från väldigt långt tillbaka i tiden. Ska vi se om jag lyckas bläddra i den här presentationen. Nu! Passivhus är ju ett slags koncept för hus, men överhuvudtaget så bygger vi ju hus för att skydda oss mot oväder, skydda oss mot fiender, få ett behagligt och drägligt inomhusklimat. Och med passivhus så får vi det där väldigt mycket billigare. Man behöver alltid ha kontakt mellan ut och inne också. Det här är liksom grundläggande funktioner för all slags byggnation. Man får aldrig glömma bort det där, även om man sen börjar prata om passivhus eller minienergihus eller aktivhus eller vad vi vill kalla det. Vi vill få ljus. Att vi just fokuserar idag på passivhus och olika former av hus som drar mindre energi än det vi har brukat bygga. Det har ju med vårt klimat att göra. Vår lilla fina glob här som vi försöker rädda. 40% av energianvändningen i Sverige, i EU eller i nästan vilket annat land man tittar i går till att belysa och värma våra byggnader kan man säga. All energi som går åt för att drifta våra byggnader. Och 50% av CO2-utsläppen härstammar från byggnader. Och det är det som har gjort att man har sett en väldigt stor potential i energibesparing om man går på byggnadssektorn. Här ser ni IPCC:s scenario för den framtida temperaturökningen på jorden och CO2-utsläpp. Om man pratar om så mycket som 5-6 graders temperaturhöjning som vissa av de här scenarierna förutspår, då kan man säga att det är ungefär som en istid fast åt andra hållet. När det var istid här förra gången för 10 000 år sedan så var det ungefär 5-10 grader kallare i genomsnitt på jorden. Så det är en väldigt dramatisk förändring som vi i så fall kommer att uppleva. CO2-utsläppen är ganska så ojämnt genererade kan man säga. USA står för en väldigt stor del av CO2-utsläppen, de har också en väldigt stor befolkning. Australien, Kanada, Norge, vi kommer någonstans relativt långt ner. Men vi har andra länder som inte ens syns här, Indien som är på väldigt stark framväxt, Kina som ligger där, som med en ekonomi som ökar med, jag vet inte, 15-20% om året. I EU har man då också sett den här potentialen. Man har då sagt att vi ska försöka minska våra CO2-utsläpp med 20% till 2020. Med 50% till 2050. Det är tuffa mål. Kan vi klara 100% minskning till 2100? Tror ni det? Är det någon som känner igen det här projektet? Lindås. Ja, Lindås. Det här är ju ett i raden av många experimentbyggnadsprojekt i Sverige. På 80-talet byggde vi många projekt med lågenergihuskaraktär.
Lindås är inte taget ur tomma intet. Det följer på en lång serie av experiment och utveckling. Men det kan man väl säga, det är väl det första i raden som vi har kallat just passivhus. Man har gått lite längre, tagit små steg framåt för att minska energianvändningen. Och just här i Lindås har man kommit så pass långt att vi kan börja kalla det för ett passivhus. Och jag ska återkomma till den definitionen. Ni ser här söderfasaden. Det är ganska fint med fönster som släpper in dagsljus. Ni ser i taket så är det integrerat solfångare längst upp. Ni ser två rektanglar som ligger, så är det två solfångare som hör till varje lägenhet. Det här är tvåvånings bostadsrättslägenheter. De är på 120 kvadrat varje lägenhet. Sen finns det en liten ljusare rektangel på taket. Det är ett litet takfönster som både släpper ner ljus i trappan men som man också kan öppna inifrån, som ger en väldigt god sommarvädring som man kan behöva också. Ni ser sen på nästa bild här norrfasaden. Den är mer sparsamt uppglasad. Man ser det här traditionella som man har jobbat mycket med i passivhus. Ett vindfång. Det här vindfånget är helt ouppvärmt. Men det är, en del har nämnt det här tidigare, att det är en sån luftsluss så att man inte får in så väldigt mycket kall luft rätt in i bostaden när man går in och ut när det är som kallast på vintern. Och den här sektionen har gjorts då som illustrerar principerna i det här huset. Ni ser luft, alltså vindfånget till vänster. Ni ser att det är ganska tjocka väggar, golv och tak. Takfönstret som jag nämnde som sommarventilation. Man har också ganska mycket funderat på det här passiva solvärmeutnyttjandet. Jag tror egentligen passivhusbegreppet lite grann har hämtat sitt namn från det man sysslade mycket med på 80-talet när man funderade mycket på passivt solenergiutnyttjande. Och här har man verkligen funderat på vad är solvinklarna på sommaren när solen står som högst och hur kan vi då skydda oss från att det blir för varmt inne. Så har man gjort det med fasta takutsprång med en liten smal vädringsbalkong kan man säga som går längs med hela söderfasaden som skuggar fönstren på bottenvåningen. Och så har man den lågt stående vintersolen som då kommer rätt in. Och då är ju solen nyttig, då vill vi ha den, då vill vi att den ska hjälpa till och bidra till uppvärmningen. Och sen har vi då ventilationen också, den är också illustrerad med lite sträckade pilar här. Hur man, så som man brukar göra, man suger ut luften där den är smutsig i kök och bad. Och man blåser in luften där frisk, där man vill ha renast luft i vardagsrum och sovrum. Och har man då värmeåtervinning här så kan man alltså tillgodogöra sig värmen i frånluften och föra tillbaka värmen till tillluften. Så det är inte luftmängderna som blandas. Vi har inte återluft och sådant som man har haft ibland tidigare utan det är bara just värmen som förs tillbaka så att man skickar ut frånluften mycket kallare. Den är inte 22 grader när man skickar ut den här, utan den är några få plusgrader. Här är någon sektion på just Lindås-projektet så som det utformades. Man behöver inte gå in i detalj och fundera på exakt vilken typ av isolering och sådär, men man kan bara konstatera att det är ganska mycket isolering. Det är ungefär 30-40 cm i väggarna. Ofta lägger man ner i tak för där gör det inte så mycket om det växer uppåt. Och rejält med isolering under bottenplattan. Så ska ni inte heller oroa er för den där grundbottendetaljen som inte ser ut att vara så där jättebra. Ni som kan det där med köldbryggor. Alltså köldbryggor är ju delar i klimatskalet som är lite sämre isolerade än andra delar. Det skulle kunna till exempel vara det där mellanbjälklaget, om det hade varit i betong. Då vill man ju ofta att betongen ska vila på någonting, en pelare som man ofta gömmer i ytterväggen. Och då går ju betongen in i väggen och skäl då
utrymme för isoleringen. Det är en typisk köldbrygga, att man har tunnare med isolering framför en sån bjälklagskant. Och det vi ser här, grundplattan, den är faktiskt mycket bättre utförd än den här rätt så tidiga skissen. Att man jobbade med den detaljen och bröt köldbryggan ytterligare mot detta. Det som man kallar ibland för hjärtat i huset här, lungorna kanske man skulle säga också, ventilationssystemet som vi har hört ett helt föredrag om här. Det här är bara en typ av aggregat, det finns ju flera. Det finns som så här lite större aggregat som bygger på att luftströmmarna möter varandra i en motströmsvärmeväxlare. Det finns andra aggregat som kanske blir mindre och kompaktare som har en liten värmeväxlare som roterar, en roterande växlare. Men det är lite grann att tänka på som är kanske nytt när man går till just balanserad ventilation. Att man måste se till att man får plats med de kanaler som ska fram. Och det är just framförallt tillluftssidan. När man går från att bara ha ventilation som suger ut ur huset. Att just ha ventilation som också blåses in via kanaler och inte bara ta det via ventiler i fönstret och få den här kalla luften rätt in. Lite andra käpphästar som man brukar ha när man tittar tidigt i skisser, det är var ska man placera det där aggregatet någonstans. Och det är ganska viktigt att man tänker på att inte sätta det för långt från yttervägg, för man har ju två kalla kanaler som kommer dit. Man har uteluftens kanal. Då har man ju uteluft hela vägen fram till det här aggregatet och den måste ju då isoleras ganska mycket. Och den, då vill man inte ha alldeles för lång kanal. För det blir förluster då till huset. Man vill ha det här nära ytterväggen. Och det är typiskt sånt som man jobbar i stora projekt. Jag har varit i många flerbostadshusprojekt och sen så har man haft ett stort fläktaggregat i källaren och så frågar man VVS-konsulterna, men hur mycket isolering har ni tänkt på den här kanalen? Kondensisolering, säger de. Vilket är det? Så mycket? Herregud, säger jag. Isolera väggarna så här mycket. Och så skapar vi liksom uteklimat i kanalen genom 7 våningar med så mycket isolering på. Det där hänger ju liksom inte riktigt ihop. Så det är en del sånt där smått man får tänka på som projektör. Ja, summa summarum. Passivhuset kan man så att säga illustrera i den här bilden. Tjockt med isolering, värmeåtervinning, tillgodogör er så mycket spillvärme ni kan från vintersol, höst- och vårsol. Men se till att ni kan skärma av sommarsolen, framför allt. Och det kan man ju fundera på hur man ska göra. Ska man göra det med ett fast takutsprång? Eller ska man göra det med något dynamiskt, något som kan röra sig, en fasadpersien? Någonting man kan dra i sidan, någon skjutlucka eller vad det ska vara. Men man måste tänka tanken att inte bara glömma bort sommarfallet. För att annars får man problem med att man får övertemperatur och sommartid. Passivhusdefinitionen, den fokuserar väldigt mycket på att göra ett bra klimatskal. Att få små värmeförluster. Och hela passivhusdefinitionen bygger egentligen på att dra det här. Om man säger, vi höll på mycket med lågenergibyggande på 80-talet. Om man... Man tyckte vid någon tid att om man la 24 cm isolering på vindspeltaget istället för 22, så gud liksom, ska du verkligen göra det? Det är inte det för mycket att ta i. Men successivt så har vi liksom flyttat på ramarna för vad vi tycker är normalt och vad vi tycker är så att säga out of the box. Det är mycket längre bort idag. Men det gäller ju. Ja, jag ska komma till det. Passivhusdefinitionen då. Där lekte man med den här tanken att om vi isolerar lite till, kan vi komma till ett sånt läge att vi kan ta bort radiatorsystemet. Då sparar vi ju in
Radiatorkretsen. Och då kan vi ta de pengarna som Radiatorkretsen hade kostat oss och så kan vi finansiera en del av den här extra isoleringen som behövs. Så att säga, grundtanken är att det ska vara ett slags nollsummespel. Att den extra isoleringen betalar sig genom att jag kan kasta ut mitt radiatorsystem. Och då måste man ju se till att man kan få fram värme i rummen. För att man måste då gå över till att värma huset med luft. Nu säger jag måste, man måste inte. Men det är så att säga grundfilosofin bakom. Det är så här poängen kan man säga med passivhuset. Kan jag värma huset med luft? Med det luftflöde jag ändå ska ventilera med? Ja, kan jag det? Ja, då kan jag få kalla det ett passivhus. Wolfgang Faist i Tyskland, han räknade lite grann på det där. Hur mycket ventilation behöver en människa? Hur många kvadratmeter per person lever man på ungefär? Och så räknade han ut baklänges att kan man då tillgodose värmebehovet genom att tillföra 10 watt per kvadratmeter golvyta, och då kan vi få kalla det för ett passivhus. Så ett, liksom, det finns att säga en övergripande definition. Sen som Bosse Adamsson sa, som faktiskt också är pappa till passivhuset ihop med Wolfgang Faist. Sen ska ju ingenjörerna sätta lite siffror på det där. De ska strukturera det, skriva en kravspec för vad som är ett passivhus. Och då har det kommit fram så att säga en ganska omfattande kravspec från Wolfgang Faists passivhusinstitut i Darmstadt. Och som vi hörde i Sverige har vi en egen definition av passivhuset. Men båda bygger på det här. Kan man värma huset med luft? Med ordinarie luftflöde utan att öka luftflödet. Ja, då kan vi få kalla det ett passivhus. Men sen måste man får inte nöja sig med bara fokusera på rumsuppvärmning. Man måste också jobba med alla delar som drar energi i huset. Man måste se till att man snålar med varmvatten. Och av det skälet så ser vi många passivhus som har solfångare för att, så att säga, minska den köpta mängden energi för att tillverka varmvatten. Och man måste fokusera på elanvändningen. Och det har skett en enorm utveckling av prestanda på fläktaggregat idag. Att de drar väldigt mycket mindre el idag för att pumpa runt samma mängd luft. Ja, just det. Den här definitionen då. 10 watt per kvadratmeter i tillförd uppvärmningseffekt. Skulle man då jämföra där, vi hade ju en bra jämförelse med fönen här i morse. Här är en annan. Ett 20 kvadratmeters vardagsrum behöver då 6 stycken värmeljus för att hålla 20 grader inne när det är minus 20 grader ute. Men sen är det då de här brukarna som bor i huset, och det är ju så att de har väldigt olika vanor. En del har, som man brukar säga, tonårsbarn som duschar mycket hemma. En del är mer sparsamma. I Sverige generellt tror jag att vi gärna har sett på elen som ganska billig och vi gärna låter det lysa överallt inne. Hur många släcker lampan när ni lämnar ett rum till exempel? Ja, några stycken. Min dotter var på ett utbytestermin i Paris nu i våras, och hon har helt andra vanor sedan hon kom hem, för hon fick sådana bannor om hon inte genast släckte lampan när hon gick ut ur rummet, för att elen är så mycket dyrare tycker man i Frankrike. Det här är då de 20 husen som byggdes i Lindås. Deras totala energianvändning, hushåll för hushåll. Då inkluderar detta rumsuppvärmning, varmvatten, el till fläktar och pumpar och det som vi kallar för hushållsel, alltså allt som köps till huset. Och det varierar som ni ser mellan 5300 och 12000 kilowattimmar på ett år. Så det är en faktor som är större än 2 mellan största och högsta förbrukare. Men medelvärdet ligger mycket nära där man faktiskt har projekterat husen. Så här
såg det ut en riktigt kall nyårsnatt 2001-2002. Temperaturen ser ni där till vänster, den dippade ner till minus 20. Men syns det på temperaturen inomhus? Knappast, inte alls va? Utan där är 6 lägenheter som är mätta och några måste ha haft fest där, för där steg temperaturen redan innan det dippade ner. Så att man brukar jämföra med en sån, jag brukar göra den jämförelsen i alla fall med en stor atlantångare, va? Den bara liksom glider på, det är lite småkrus på vågorna, den bara plöjer på, man märker inte av en sån här kortvarig temperaturdipp. Passivhusen beter sig liksom likadant. Det tar väldigt lång tid innan de svalnar om man stänger av värmen till exempel. Så att det här är väl en annan bild då som jag fick här från Passivhuscentrum. Att ett normalhus skulle då ha kanske en köpt värmeanvändning på 18 900 kWh. Medan det här passivhuset skulle ligga nere på 2700. Nu tror jag ju det här normalhuset, det är alltså inte normal nyproduktion, ska vi inte tro. För att de ligger ju, vi har ju fått en skärpning av byggnormen så att även de åker ju neråt idag. Men vi har en stor stock med befintliga hus. Och så här kanske värmebehovet fördelar sig på året. Nu blir det väldigt mycket svagare med den här projektorn. Det var väldigt rött i min bild här. Men det här är alltså fördelningen av värmebehovet, eller man ska säga förlusterna. Om inte vi har något tillskott alls, ingen sol in, ingen värme alls in, utan bara titta på temperaturdifferensen in och ute, så har vi även värmeförluster från hus på sommaren. Därför att i genomsnitt på en månad så är det inte mer än 20 grader ute, det är alltid kallare. En 20 grader i genomsnitt i sommar, på sommaren. 17 grader på natten, vad kallas det? Tropisk natt, enligt SMHI. Vi har få sådana, kommer ni ihåg hur många vi hade i somras? Jag brukar säga att genomsnittstemperaturen i Skåne, det är 8 kylskåpskalla grader. Precis lika kallt som i kylskåpet. Och kommer vi till Stockholm, då är det 6 grader. Alltså ibland säger man att man ska skruva, man ska ha lite kallare för mjölken ska hålla sig lite längre. Så 6 grader är en annan rekommenderad kylskåpstemperatur. Det har man i Stockholm. Det här vita kurvan då, det är det frivärmetillskott så att säga vi kan tillgodoräkna oss. Hushållselen vi använder och solen som kommer in och våran egen värme vi avger. Så att här, differensen där, det är det man måste köpa till huset då. Nu går vi till passivhuset. Det är mycket välisolerat, så där har vi mycket lägre förluster. Men vi har fortfarande förluster även sommartid, eftersom det är i genomsnitt varmare inne än ute. Men sen så lägger vi på den där samma fördelning av solinstrålning, hushållselanvändning och personvärme. Och då ser ni att det blir väldigt mycket mindre kvar vi måste köpa. Och nu syns det tyvärr jättedåligt det här röda, för nu är det liksom jämförelsen här. Det normala huset och passivhuset. Så på det sättet kan man säga att den här andelen gratisvärme vi utnyttjar, den blir procentuellt sett mycket högre i passivhuset. Och det är väl också kanske därför man har valt en gång att kalla det passivhus. Så ska man nu göra en liten minisammanfattning här i mitten, så, eller nästan mot slutet, så kan man väl säga vi måste titta på 4 huvudpunkter tycker jag, om vi bygger passivhus. För det första, det har ni nog förstått, det ska vara väldigt välisolerat. Men vi också måste titta på det jag då kallar för köldbrygga, de här detaljerna. Hur möter vi grund mot vägg? Hur möter vi vägg mot tak?
Och den allra största köldbryggan vi har i många hus, det är faktiskt hur möter fönstret väggen. Och där i den omkretsen som bildas runt fönstret, där hamnar det ofta ganska mycket extra regler för att kunna bära fönstret på plats, alltså kortlingar och sånt som tillkommer. Vi måste också jobba med lufttätheten därför att vi inte vill ha ut fuktig, varm innerluft in i ytterväggarna. Vi vill också att vi ska kunna värmeåtervinna all ventilationsluft. Så det ska inte pysa in här när det blåser som igår och sen så pysa ut där för att det är undertryckt på den sidan. Utan den ska gå ut via ventilationskanalen. Men så får vi aldrig glömma att se till att vi har bra komfort. Och det gäller då både vinterfallet och sommarfallet. Och det är två helt olika situationer. Vinterfallet, då får vi nog bra komfort för att vi har höga yttertemperaturer. Men man måste tänka till extra i sommarfallet så att vi inte får det för varmt. Och det ställer krav på solavskärmning. Sen kan det vara så att just passivhusen kanske inte har så väldigt mycket problem med övertemperatur. Därför att man har tvingats gå ner i fönsteryta ofta. Så att jag tror egentligen personligen att vi ser ett större bekymmer i hus som är ungefär 10-15 år gamla. När vi hade alltså kring 2001 där, då hade man lite excesser i fönsteryta skulle jag säga. Nu tror jag har 5 minuter kvar. Ska vi se hur långt jag kommer i det här bildspelet. Det finns mycket definitioner. Det finns vi som räknar på det. Men så måste vi kunna omsätta detta i praktiken. Och för att få ett bra passivhus så måste vi få till ett bra samarbete. Det gäller även i konsultgruppen att vi förstår varandra. Men också ute på byggarbetsplatsen. Undervisning och träning är viktiga moment. När jag jobbar som energisamordnare i projekt så brukar jag se till att jag får lov att hålla en utbildning i lufttäthet till exempel på byggarbetsplatsen. Och här ser vi då någon glad hantverkare av något slag och lite detaljer om lufttäthet. En hel del personer vittnar om att när man har byggt på det här viset så har man fått färre byggfel överhuvudtaget för att man har satsat på kvalitet när man bygger passivhus. Och naturligtvis energieffektivitet. Så vet jag inte hur många av er upp med en hand känner till att det finns en utbildning som heter certifierad passivhusbyggare. Haha, som jag sa, det är inte så välkänt. Jag var själv med och undervisade i den här kursen för några år sedan och hade ett moment som handlade om fönster. Och det är alltså en typ 2-3 dagar lång kurs där man kan bli då certifierad som passivhusbyggare. Målgruppen har framförallt varit entreprenadbranschen, alltså byggare. Men det är rätt mycket konsulter som har gått den också. Och nu kör man ett projekt från Passivhuscentrum, vet jag, där man utbildar utbildare i de stora entreprenadbolagen är med. Så här kan det se ut under en täthetsprovning. Det har vi hört under dagen idag att det är viktigt att man kontrollerar lufttätheten. Här gör man också samtidigt en fuktmätning. Och man kan ta till en värmekamera för också både kontrollera var finns det luftläckage under själva täthetsprovningen men också kontrollera att isolerarbetet är bra utfört. Så det här är några frågor man kanske måste ställa sig i själva byggprocessen. Exakt hur gör man nu då för att få det lufttätt? Hur skyddar man sig mot fukt? Både senare när huset är i drift, men jag skulle framförallt säga under byggfasen fortfarande har vi en del att lära. Hur jobbar vi bort köldbryggorna? Det är framförallt på konstruktionsbordet vi kan göra det. Inte sen. Vilka material använder vi? I vilken ordning monterar man detaljerna? Att göra en ordentlig arbetsberedning på byggplatsen är väldigt viktigt. Att man precis funderar på
nu drar jag den tejpen så och sen sätter jag den ramen där istället för tvärtom. För att annars blir det inte så bra. Och vilka på bygget är inblandade i det där arbetet? Och sen får man fundera på det där beroende på vilken byggmetod man har, vilket man gör liksom. Är det lättregelkonstruktioner av olika typer? Är det mer tyngre konstruktioner, sten, lättbetong eller betong? Nu är det bara några exempel här, men ni förstår att det kan, frågorna är generella men lösningarna är specifika för varje kombination av material man har. Till slut några snabba bilder på passivhus. Det här är flerbostadshus i Alingsås, heter Ekslutningen. Hyresrätter. Här är andra hyresrätter i Innsbruck. Och här i utomlands har tydligen ekonomin varit en drivande faktor för passivhus i många projekt där man har fått bättre ekonomi, särskilt i hyresrättssituationen, för man kan hyra ut med varmhyra. Där har en del kommunala bostadsbolag kommit på och bygger bara passivhus för att de tycker det ger dem bäst ekonomi helt enkelt. Låg driftkostnad och de får ändå varmhyra. Och här har man då haft lite, fick lite pengar över att lägga på högkvalitativa material. Här är något projekt från Danmark som visar att det behöver inte bara vara den lilla boxen som vi måste nöja oss med för att bygga passivhus. Vi kan få variera geometrin lite. Och det där jobbar man ganska mycket med i Österrike, Schweiz, Tyskland. Att man kanske bygger på volymer som inte är uppvärmda för att skapa lite variation. Här är någon villa i Eksjö. Och här är ett flerbostadshus som jag personligen då skulle säga inte riktigt håller passivhuskriterierna, men som ändå har fått åka med på den resan. Det är Hamnhuset i Göteborg, Älvstrandens utvecklings AB. Och de räknade sig faktiskt fram till att detta var mest lönsamt. Det är väldigt intressant. De gjorde otroligt mycket LCC-kalkyler och sa det här är det enda vi har råd att bygga. Det här är det allra första passivhuset i Darmstadt i Tyskland. Och jag hade nästan velat sluta med den bilden, men jag tror jag slutar med denna. Jag har två kvar. Det här känner en del av er igen. Det är Karin Adalberts egen villa, en plusenergivilla. Passivhus i botten, men med mycket solfångare och solceller. Man skapar både varmvatten och el så att hon på årsbasis producerar lika mycket el som hon på årsbasis förbrukar. Och det här sista huset då, det är någonstans i Schweiz, ett passivhus. Och jag fick reda på att denna bilden hade John tagit med därför att det här huset är byggt i helt otraditionella material. Det är ett halmbalshus som är putsat med kalkputs på utsidan och gipsputs på insidan. Så med det tackar jag för mig. Och lycka till med projektet. Tack så hjärtligt för detta. Då ska vi se om det är någon som har några intressanta frågor till Helena. Ja, där bak. Nu kommer Sissi som är lite mer lätt på foten. Jag ber om ursäkt för det, det var inte så jag menade, utan lite mer rask och snabb. Med en nick. Hej. Jag har lite frågor om materialval. Hur ser ni på vilka material ni använder när det gäller ekologi, alltså miljötänket? Tittar ni på det någonting? Ställer du frågan till Emrahus eller till mig? Jag vet inte faktiskt. Det är lite både och. Kanske kan få svar på båda. Om jag svarar generellt som jag har upplevt i branschen de här åren jag har jobbat med passivhus så har det nog faktiskt varit i fokus att just jobba ner energianvändningen, så har man jobbat relativt traditionellt ändå. Nu kommer miljöklassad byggnad in också och andra certifieringssystem där man lyfter den här frågan lite grann igen mer med emissioner som kanske mer var fokus för mer än 10 år sedan,
då man jobbade väldigt mycket med emissionssidan. Så det är på väg tillbaka. Och det är också på väg tillbaka in att titta på materialens fotavtryck. Vi har ingenting av det i normerna, och det som jag tror i den liksom stora breda delen av projektering så styrs vi ganska mycket av vad normerna säger. Och så länge normerna inte kräver att vi funderar på energiinnehållet i de materialen vi använder, så har det inte varit mer än en liten nisch att också fundera på det. Men jag var på Passivhuskonferens Norden i Göteborg för 2 veckor sedan, och det var många föredrag som handlade om livscykelanalyser och när man börjar titta på energiinnehållet och CO2-utsläpp och så från de material man använder. Robin, vill du kanske svara på detta när det handlar om ändra hus? Vi använder ju cellplast som är plast i våra vägar, och det är ju inte så ekologiskt. Men cellplast innehåller 2% olja och 98% luft. Var det någonstans man ska använda olja så tycker jag det är bara att bygga energistålar, byggnader. Tittar man då även på cellplast i sig, vad man använder cellplast till, det används väldigt mycket till fyllnad från motorvägar istället för andra material, för att det är billigt. Och likadant där, är det någonstans man ska använda cellplast i så fall, så är det för att bygga energistörare byggnader. Men annars har vi ingen... Vårt fokus har varit att få ner energianvändningen. Jättebra. Tack! Var det svar på din fråga? Ja, det var det. Jag tar upp detta bara för det här med CO2-släppet, som hon nämner, att det är väldigt viktigt med LCA, alltså på byggnader. Att ska vi nå de här 4-graders målen, så måste man ju få ner CO2-användningen i betongen till exempel. Om ni nu använder det istället för något annat, kanske det är någonting att tänka på, som kanske inte alla gör. Men tack, jag fick min svar på frågan. Tack! Fler frågor? Där ser jag någon. Nej, jag vågar inte kasta här. Nu får jag skit från personalen här. Teatern. Stänger de av min mick? Jo, en fråga. När det gäller provtrycka stolarna då. Finns det något som hindrar att man provsuger dem istället för att trycka? Man gör både och. Det är bara slentrianmässigt så kallar man det för provtryckning. Men man gör det både övertryck och undertrycksprovning enligt standarden, och så tar man medelvärdet av de två. Ja. För mycket fönster och dörrar klarar ju liksom inte samma höga krav som vi lätt klarar med stormarna idag. Så det är därför jag tänker att det hade varit käckare att ha sög, för det är ju så de är tänkta att täta. Ja, nej, men som sagt, man gör både och med täthetsprovning. Vi ska egentligen bara kalla det för täthetsprovning istället för tryckprovning, men det är en sån här gammal slang som man kör med. Ja! Vill du vara snäll och skicka mycket bakom där? Man funderar hela tiden kring fönsterstorlekar när det gäller passivhus. Små fönster, stora fönster och det är egentligen när man börjar tänka på det, för att man vet att de största energiförlusterna sker genom fönsterna. Men vad gäller ljuset, skulle du kunna berätta någonting om din syn på just ljuset, ljusinsläpp kontra energiförluster? Var ligger balansen? Ja, det är en svår fråga det där, därför att fönstren i vårt klimat är huvudsakligen en köldbrygga. Vi har en så lång säsong när vi har nästan ingen sol att tillgå. Vi kommer in i den perioden nu när det blir många mulna dagar och väldigt lite energi. Av det skälet så tvingas man att inte gå till excesser, så att säga, fönstersättning. Man kan inte glasa upp huset helt och hållet. Men man får aldrig glömma dagsljuset inne heller. Och av det skälet så
Kanske du som arkitekt kan tänka lite grann på, kan man göra en effektiv geometri från början? Då har man lite större frihetsgrad att kunna öka fönsterytan lite grann. Den måste inte vara 12% av golvytan. Du kanske kan komma upp, om du har ett lite större hus i flerbostadshus, till 18% av golvytan som är fönsterytan. Men tyvärr så blir det ofta en slags begränsning där. Vi har inte heller haft så mycket produkter på marknaden i Sverige, lättillgängliga, som gör att vi får små köldbryggor när vi fäster in fönstren. Och det bidrar också till energiförlusterna. Men sen ser jag en stor potential att kunna få in bättre dagsljus om vi vågade jobba lite mer med rörlig solavskärm på utsidan. För där har vi också mycket att vinna på att just få bort skiten, som man kan säga, på vinterhalvåret när det just är möjligt. Då behöver man inte en keps som skärmar det diffusa ljuset också, va? Utan, så där, jag tror det finns en hel del spännande saker vi kan ta till oss, som vi kan lära oss av om vi tittar lite utomlands. Men en klok planering redan från första, i första skedet, absolut, så har du gett dig större möjligheter för ökad fönsterutsättning. Ja. Tack. Fler frågor? Yes. Jag har en här. Bara en kommentar till det där med fönster. Du får ju inte komma ifrån ändå att det är 5 gånger kärnare huvudvärde på ett fönster hur bra den är. Och det kanske upp till 10 gånger. Så att det är ju en stor värmeförlust genom fönstren. Gentemot alltså en vanlig isolerad vägg. Mm. Men det var det jag sa. Ja, men jag menar alltså, men jag tycker man ska trycka på det för att inte, som du säger, ta till excesser för att få förstora fönsterytor. Utan det är ju den här balansen. För ibland så kommer det ju fönsterytor som man inte skulle behöva ha. Nej, man kan... Ibland ser man passivhus där man inte riktigt har tänkt. Vi var och besökte ett äldreboende i någonstans utanför Kungsbacka för 2 veckor sedan. Och där hade man glasat upp jättemycket i trapphusen. Var det Valda? Var det Valda i Kungsbacka? Valla-Eda. Väldigt mycket glas i trapphusen. Och så tänker man, om man har en begränsad budget för fönster, varför sätter man jättestora fönster i trapphusen där man bara springer igenom? Varför fokuserar man inte på att lägga den ytan man har till godo där man verkligen vistas länge? Det tror jag kanske är någon arkitekt som kanske inte har jobbat med passivhus så länge som gör en sån. Kanske inte tänker på det viset, inte kommer till den insikten. Bara en sista kommentar då. Det som är viktigt i alla sammanhang, oavsett passivhus eller annat, är ju faktiskt luftslussen. Och där missar man i mycket, inte minst när det gäller affärshus i nyproduktionen också, i ombyggnadssituationen. Luftslussen betyder ju mycket, mycket mer än man tror. Ja. Tack så mycket för det. Har vi fler frågor? Där har vi en nu. Yes. Jan-Åke, kommer en mick till dig alldeles strax här. Tro mig. Angående fönsters U-värde så pratas det benämns med det är ett U-värde och det är ett mörker U-värde. Vi glömmer att räkna med solinstrålningen, att ett trättbaserat fönster kan ha ett negativt U-värde. Det är väl värt att ha med precis i den här... Det värmer alltså huset. Precis. Så alltså ett plus minus, det som du pratade, jag tyckte det var väldigt fint uttryck. En fönsterbudget helt enkelt. Ja. Så vi har att slösa eller spara på. Ja. Fantastiskt smart. Fler frågor? Där framme ser jag hand. Håller tätheten över tid? Har ni också några uppföljande tryckprovningar? Husen i Lindås är nyligen täthetsprovade igen. Och de håller måttet. Sen har SP gjort en test där de har gått in och tittat på hus. Man försökt söka efter hus som man hade tillräckligt kännedom om som var täthetsprovade för 15-20 år sedan. Och där var väl både bra och dåliga exempel. Många hus hade samma täthet nu.
Men några hade tappat täthet och då förklarade man det med att de husen hade byggts om. Och då hade man missat i anslutningarna när man byggde på den nya delen. Det kan också vara, tänker jag, att man kan ha byggt om med metoder som också i sig hade mycket otätheter. Jag tror för det här med lufttäthet, det har liksom haft ett fokus på 80-talet när man byggde hyfsat bra med den tidens mått. Och sen har man tappat och nu är vi på väg att hämta tillbaka. Och nu har vi liksom, vi har ju kört förbi med hästlängd det man tyckte var tätt på 80-talet. Och det är ju också så att det är ju faktiskt en handhavande grej. Det är väldigt viktigt för oss som leverantörer också att påtala detta. Det är inte okej att efter 2 år borra hål i taket på vinden för att sätta in spotlights till exempel. Och plötsligt så har du kanske passerat och skadat den här fina tätheten. Jag tycker också att det är viktigt att fundera på material. Både liksom att man jobbar mycket med tejper och fogmassor och sånt. Att liksom också jobba med klämning hela tiden, försöker jag i mina projekt jobba med dubbel säkerhet. Tejpning och klämning, så att om tejpen släpper så har man ändå klämningen kvar. Och sen, beroende på vilket byggsystem det var, hur man gör den här lufttätheten. Den kan sitta i putsen också. Yes, har vi ytterligare någon fråga? Vad fint! Då tackar vi Helena Bylov-Hybe för den fantastiska presentationen på kort tid. Och att hon räddade upp att vi fick all den här intressanta informationen.